Bilderna har väckt ilska över stora delar av världen. En skadad palestinier körs runt av israeliska soldater, fastspänd över motorhuven. Israeliska armén säger att mannen var en efterlyst brottsmisstänkt man som skadats i en skottlossning. Men också att soldaterna som körde bröt mot militärens uppförandekod. Den skadade palestinien körde senare till sjukhus.